Och jag, hörru, jag vet inte riktigt om jag vill gå dit överhuvudtaget. Vänta, stanna. Var tyst. Ducka. Okej. Ska vi verkligen gå in dit? Vad tycker du? Fan eller alltså. Jo, nu gör vi. Jävlar. Gå in du. Bara lite gammalt virke. Okej. Kommer du där? Kommer du där? Shit. Jag tycker vi sticker.